Boom, shakalakala där ute i cyberrymden. Jag tänkte bara berätta det att igår så gjorde jag en humoristisk film tillsammans med en annan youtuber, Linus från Hälsopanelen och Elva Kaffet. Jag bjuder rätt bra på mig själv där i den där filmen. Den som följer min vlogg här, den vet att jag brukar kunna göra det. Skoja till det. Vara lite rolig. Jag tycker att det ska man kunna göra. Vill du se den där filmen så har Linus lagt upp den. Och jag tänker jag lägger en länk dit under filmen här. Så kan du kika på den om du vill. Den är bara drygt 2 minuter lång. Så du behöver liksom inte sitta i timmar och börja somna. Den är skojig. Den är skojig. Du får skratta inte åt mig utan med mig. Eller kanske båda delarna. Va? Skriv gärna och berätta vad du tycker om den filmen. Jag kallar den reaktionen när du får oväntat besök. Linus han kallade den något annat. Hur som helst. Du vet vad jag brukar säga. Därför skiter jag i att säga det den här gången. Badum!